Holm tunnlar Jeboa, titta på det här. Holm skjuter i mål! Det är ett drömmål av Holm! Kan hitta på. Spelar in den, snett inåt bakåt. Här då. Här då. 1-0! Det är någonting som inte finns. Dobrojevic. Holm prövar skjuta. Och det är mål! Det är mål! Samuel Holm från långt håll. En boll som är lurig för Saliba. På Grimstad, det mindre i alla fall. Nytt jätteläge här för hemmalaget som gör 2-1. Här då, här då. 1-0! Vilket mål! Ja, vem är det om inte? Holm tar sig framåt. Oj, oj, oj! Här är Holm. Här är Samuel Holm, vrider inåt. Ett avslut, och vilket avslut! Och... bollen, så iskallt ut av Jonas. Bra spelat igen utav Sollentuna. Det är Holm. Vilken skott och vilken fantastisk räddning på den också! Nummer 14, Samuel Leach Holm, en fantastisk... Där såg vi hur mycket ytor som ändå finns om de väl kommer fram, UFC. Nu satsar Sollentuna. Mycket framåt, och så missar Stigert den här bollen. Offie är förbi och spelar fint till Berve Pistar. Dueller där inne. VSK får bort bollen. Och har nu en lysande omställningsläge. Fram på den snabbspringande Dennis Persson, nummer 3 i VSK. Får den lite för långt ifrån, så mycket bra hemåtjobb utav Samuel Leach-Holm. Nu har vi Holm på väg fram på vänsterkanten. Bra höger då jag in mot Oden. Så kastar vi igång den på Holm. Samuel Holm byter in, spelvänder en fin port. Lätt på den bollen, öppnar för bra läge, så finns Leino tillbaka. Nu väljer man ändå, och det gör ju Holm bra. Da Silva. Holm igen. Alexander Seger, Söderberg håller undan. Får frisparken med sig. Vi har en målskytt okänd än så länge för Nyköping, men det är en klar påverkan på toppstriden. Nu ska vi se målskytt. Ja, det är snyggt. Lika, tycker jag. Bra lösning utav löpningen. Holm igen. Igen! Han är makalös med sin högerroja. Vilka spännande skott han har. William Kendall som rörde, hade den rörelsen, alldeles riktigt. Holm vinner bollen. Ska vi få se ett nytt avslut från Holm. Han använder Pistari nästan. Pistari.